av våra mest älskade konstnärer någonsin, Anders Zorn, visste precis vart smekmånaden skulle gå. Till en fjärran plats där Europa möter Asien. Bland minareter och kupolformade torn. Idén kommer kanske från Oscar den andre, som under ett besök på Svenska palatset i Konstantinopel förälskat sig i den exotiska staden. Ryktet om de vackra vyerna sprids. Anders Zorn blir naturligtvis nyfiken. Och 1885 är det hit han tar sin Emma. De hyr ett rum mitt emot det praktfulla huset. Här låter Zorn bland annat föreviga sin nyblivna hustru i den ovärdeliga akvarellen Bruden. På bilden bär Emma Zorn sin omsydda brudklänning. Det är samma klänning som hon har på sig under Svenska palatsets nyårsbal. Nu heter staden Istanbul. Palatset är vårt generalkonsulat, en bit av Sverige. Men dess balsal, med ett golv mönstrat av tropiska träslag och ett tak i vitt och guld, är precis lika fascinerande idag som när Emma Zorn dansade in det nya året i sin vita dress.